Välkommen till Logistikpodden. Om logistik, transport och supply chain management. Den 12 november hade vi ett av våra kostnadsfria webbinarier. Och vi fick så många bra frågor och vi har samlat de bästa av dem för att publicera i ett antal miniavsnitt. Och dagens avsnitt handlar om laddinfrastruktur och vätgas. Vi har fått en fråga kring hur ser ni på logistiken kring de utmaningar som finns med eltransporter gällande laddstationer för lastbilarna? Hur lång tid tror ni den utvecklingen kommer att ta? Och det där är ju en superintressant och hyperaktuell fråga. För det är ju så att jag kör elbil själv och när jag som privatperson är ute och kör så om det skulle vara fullt på en laddstation när jag kommer så får jag väl vänta en kvart då eller 20 minuter tills en av laddstationerna blir lediga och sen kan jag ladda och ibland så går det fort, ibland går det långsamt beroende på hur många andra som står och laddar samtidigt. Man delar ju på maxeffekten. Gör inte så mycket, de brukar oftast ligga i närheten av något köpcentra eller något, så då får man väl gå en runda eller ta en kopp kaffe eller någonting. Men om du har ett åkeri som kör kommersiella transporter, inte nog med att din lastbil har en energianvändning som är ungefär 10 gånger den som en personbil har per kilometer, du kommer också att vara väldigt intresserad av att kunna boka en laddplats så att den finns redo när du kommer. Du vill också att laddningen ska gå enligt en hastighet som du i förväg känner till. För ska vi låta de här algoritmerna planera, och det måste vi för att ett eltransportsystem ska bli lönsamt, då måste vi också ha full kontroll över laddsessionerna som krävs. Vi måste veta hur lång tid det tar, hur många kilowatt man hinner få på den tiden man står. För det styr sen hur långt du kan köra tills du måste ladda nästa gång. Så att allt det där blir väldigt, väldigt komplext när man pratar tung trafik. Dels så behöver du alltså mer effekt ut till där fordonen finns och där de behöver ladda. Du behöver också kunna boka, du behöver ett digitalt administrationssystem. Normalt för konsumenter så finns det inget sånt, utan det är first come, first serve. Och så får man ladda tills man är klar och sen får man lämna platsen till någon annan. Det är inte okej. När man kör tungt, utan vi kommer alltså inte bara att behöva bygga ut laddstationer på nya ställen. En lastbil kommer inte att kunna köra in i en Tesla Supercharger-station till exempel. Det är alldeles för trångt och för smalt. Så vi behöver nya platser, mer effekt. Vi behöver ha ett system där man som åkare eller transportör kan boka in en plats och få garanterad laddtid vid en viss tid och så vidare. Så det krävs inte bara hårdvara, det krävs också utveckling i elnätet, det vet vi alla. Att på vissa ställen så kan man behöva uppgradera infrastruktur. Det kommer också att byggas upp nya affärsmodeller kring det här. För så fort det finns ett behov för någonting, i det här fallet kunna boka en laddplats till exempel, ja då finns det ju kanske någon som kan tillhandahålla det behovet och därmed ta betalt för det. Så att vi ser ju en helt ny marknad växa fram i energibranschen just nu. Och det här är superspännande. Och det är många företag som vill vara med och få en del av den där kakan. Och jag tänker här kan man ju också tillämpa alltså bara rent principiella principer om flaskhalshantering. Det vill säga att så fort en resurs blir väldigt efterfrågan så behöver den planeras och styras för att det ska bli effektivt som en helhetssystem. Och det är samma sak som vi ser här också. Just nu är det ju elladdning som kommer och som är på tillväxt och då är efterfrågan större än utbudet faktiskt är. Och då är det precis som PO säger att då behöver man börja planera. Vi hade byggarbetsplatser innan, det är ju samma sak innan. Principen har ju generellt sett varit att kom när det passar dig, sväng förbi och släng av några rör eller vad det är. Så ser det inte ut längre, utan nu är det mycket mer avgränsat och planerat de här olika leveranserna. Så att i takt med att systemen utvecklas så förflyttas ju hela tiden den här flaskhalsen också. Så det man behöver ha koll på är var är flaskhalsen just nu och hur kan vi nyttja det på bästa sätt? För det är alltid det som begränsar hur mycket man kan leverera totalt i systemet.
Selko har skrivit, vad tycker ni om vätgas som bränsle för godstransporter med lastbilar? Jag tänker återigen PO att det är ditt hemområde. Det som man kan sticka in var ju att vi faktiskt när vi intervjuade Polarbröd häromdagen hade diskussion där de hade just testat olika typer av sätt att få sina transporter. De har ju sina bagerier långt upp i Sverige och vill då sprida ut det här i Europa, och de hade ju testat lite olika bränslealternativ och gått på några nitar och såg att utifrån deras erfarenhet och deras utvärderingar som de hade gjort så var egentligen alltså eldrift det enda långsiktigt hållbara utifrån det perspektivet och de erfarenheterna som de hade med sig. Ja, och nu är jag ju lite varudeklarerad. Jag jobbar ju med elektriska tunga transporter till vardags. Men, alltså tar man det ingenjörsmässiga perspektivet på vätgas och tittar på om du har en kilowattimme grön el producerad någonstans, så kan du konvertera den här gröna elen till vätgas och sen använda det i ett fordon med bränsleceller och konvertera det till drivaxeleffekt. Då får du ut kanske 17, 18 eller något sånt här procent av den kilowattimmen. Får du ut på drivaxeln. Gör du samma sak med den här kilowattimmen, bara att du har ett batteri i fordonet som du laddar med den, så får du ut betydligt mer än 50%. Så att energieffektiviteten i vätgasen, om man tar ett systemperspektiv, är betydligt lägre. Vätgasen är också något som är väldigt låg energidensitet, det vill säga du behöver komprimera väldigt mycket, du behöver ha med det väldigt mycket och så vidare. Med det sagt så kan det finnas case där vätgas är det bästa man kan göra. På grund av att man behöver plocka med sig kilowattimmar ut i skogen till exempel. Eller någonstans där det behövs. Så att man ska inte stirra sig blind på en enda parameter. Till exempel energieffektivitet. Utan ska man ta ett systemperspektiv på det så finns det säkert case där vätgas skulle funka alldeles utmärkt. Men jag håller ju med då som Polarbröd att när de har liksom dagliga transporter och stora volymer som går. Så är el just nu det som är allra mest attraktivt. Och systemperspektivet är ju någonting som vi nyttjar väldigt mycket i logistiken, men som inte alla är helt hemma med vad som menas. Systemperspektivet är egentligen att logistiken är ju så komplex, alltså allting hänger ihop med allting egentligen, om man ska ta det från ett väldigt så extremt synvinkel. Så att det man behöver göra är ju att säga, vad är det vi faktiskt tittar på? Var går gränserna för det här systemet? Vad är det jag tittar på och optimerar utifrån nu? För att det finns, alltså oavsett om vi ska laga måltid hemma så kanske vi får kokosgrädde från Sri Lanka. Vi blandar det med lite tomater som har växt i Italien. Vi har någon närproducerad kycklingbit till exempel. Så att det är ju väldigt mycket bara tanken. Jag har läst en bok som heter Tusen tack på engelska. Och han har gått tillbaka och tittat på vad som krävs, alltså hur hela supply chain ser ut för att få en kopp kaffe. Och då har han ju givetvis varit extrem. Han har varit hos odlaren, han har tittat på den här kaffekoppen, han har tittat på muggen. Men precis som titeln gör anspråk på, så är det 1000 personer som han har tackat på vägen för sin kopp kaffe på morgonen. Så att därför just det här med systemperspektivet innebär att avgränska och säga att just nu tittar vi på det här, sen kan vi ändra perspektiv och titta på någonting annat för att optimera ett större eller ett mindre perspektiv. Gillar du Logistikpodden så glöm inte att gå in på www.logistikpodden.se och signa upp dig för vårt nyhetsbrev, så får du alltid information om när nya avsnitt har dykt upp. Gå också in på Facebook, LinkedIn och Instagram och gilla oss och dela och kommentera så att vi kan fortsätta att leverera det du vill höra om logistik. Logistikpodden.